sitter du och gör? Filmar på obestämd mark. Nej, William. Nu ska du få straff. Nej. Det blir ungdomshemmet för dig. För dig också. Ja. På min tid skulle ni varit med. Då fick man smisk för såna här odågar. Jaha. Ja. Vad händer nu? Jag är bara snäll till att titta. Ja, sure. Hejdå! Just det. Fin rumpa. Hon är störd. Han skyldig till ett mord på Östermalmsgatan. Vad har du gjort? Jag vet inte vad jag har gjort. Konstigt, Emelie. Du är med Matilda. Jag filmat hela tiden. Filmar du din jävel? Ja, vad du stör. Loka! Är det jävligt snuskigt? Är färsiga. Okej. Här har vi... Ja, något äckligt i alla fall. Och här... Kokos, det är fan kokos. Ja, kokos då, men det är... Fan, vad äckligt. Och här, jag tittar här, den är ännu äckligare för det är... Det spär. Äpple? Eller? Ananas. Ja. Och... Kulspär säger vi. Ja. Vilken bra reklam att du ser att det är äckligt, katta. Här! Hans mage är jävligt stor. Den borde vi kolla närmare på. Där låg det. Och på knä. Den är jävligt snygg.